EFN:s Sverige-turné fortsätter. Sverige på gång som nu har landat i Uppsala. Vi står här på Stora torget. Fjärde största stan i Sverige. En position som Uppsala faktiskt befäster, skulle man kunna säga. Vad annars då? En stark akademisk prägel och så en viss kyrklig prägel. Ärkebiskopens säte finns ju här. Och så har gamla bandylaget Sirius gått upp i fotbollsallsvenskan. Det är riktigt kul. Näringslivet då? Ja, life science-prägeln är fortfarande stark. Det heter ju så numera. Det här hänger ju kvar sedan farmacia-tiden. Men det finns rätt mycket annat här. Ni ska få träffa några riktigt kul och färgstarka entreprenörer. Uppsala hette långt tillbaka Östra Aros. Aros betyder åmynning, vilket här syftar på Fyrisåns utlopp i Mälaren. Det är också Fyrisån som delar stan med slottet och domkyrkan på ena sidan och stadskärnan på den andra. Den är ju fin härifrån, Yvonne, domkyrkan, men stan är inte bara... Stan är inte bara domkyrkan, men visst är det vårt signum och det är vi stolta över, ja. Naturligtvis. Hur får en näringslivsdirektör småföretag att växa? Ja, det kan man ju undra. Förutsättningarna handlar ju, har vi tittat på, egentligen om två stora saker. Och det ena är mark och lokaler. Och det har vi historiskt inte varit jättebra på att kunna supportera med. Men nu har vi fått fart på det. Och det är jätteviktigt ju. För om du ska expandera behöver du ju nya kanske, verksamhetslokaler. Det andra är kompetens. Och där borde vi vara bra med 45 000 studenter. Man tycker det. Samtidigt är det ett problem ni delar med 280 andra kommuner. Så är det. Så det är slagsmål. Det är det. Men jag tänker, eftersom vi har 45 000 studenter som kommer från Uppsala universitet, Sveriges lantbruksuniversitet, våra två stora universitet här, så borde vi kunna hitta den matchmakningen. Sen vill man ju naturligtvis ha erfaren personal också. Men vi måste ta hand om studenterna, tänker jag. Vad saknar Uppsala? Vad saknar Uppsala? Egentligen så finns... Alltså det här låter ju lite förmätet, men vi har allt. Vårt största utmaning, och det kände jag redan när jag kom hit för 2 år sedan, det är att vi pratar inte om Uppsala. Alltså kännedom... Vi skryter för lite. Vi är underkommunicerade, om man ska säga det fint. Ja, det var väldigt fint. Ja, och jag tror att det beror på mycket den akademiska prägen. Alltså det är lite, du vet, vi publicerar oss och vet hela världen hur bra vi är. Och vi har jobbat med att ta fram platsens varumärke. Alltså vad ska vi stå för? Mm. Varumärket är att vi är starka inom life science, inom läkemedelsindustri, inom miljöenergi, inom ICT-tech och inom avancerade material. Där har vi spetsforskning på universitetet. Sen har vi en entreprenörsanda. Vi är ju en tradition av kunskap och affärer i Uppsala. Och sen har vi en sak som utmärker oss väldigt starkt om vi jämför bara med Stockholm. Det är att här är allting otroligt nära. Allting är bara ett telefonsamtal bort. Både den offentliga sektorn, akademin och näringslivet. Så det finns en väldig närhet och samarbetsvilja. Och där har du pratat färdigt. Jag skulle gissa det. Kommunen Uppsala har drygt 200 000 invånare. En siffra som stadigt stiger. De senaste åren har befolkningen växt med 2-3 000 personer varje år. Och det här gör Uppsala till Sveriges snabbast växande stad. Fram till 2050 är planen och förhoppningen att 200 000 ska bli 350 000 invånare. Vilket då kräver en byggtakt på minst 3 000 lägenheter per år. Arbetslösheten är låg, kanske till och med den lägsta i landet. I hela Uppsala län saknar för tillfället 5,6% ett jobb. Ja, det är en jäkla takt på byggandet faktiskt. Man skulle kunna säga att Uppsala lätt befäster sin position som Sveriges fjärde största stad. Och ett relevant mått på det här är att de har flest bygglov per invånare i just Uppsala. En av Uppsalas alla entreprenörer heter Marcus Davidsson. Han driver skomakeri, skobutik och webbshop i ett. Och han missar inget tillfälle att inpränta hur viktigt det är med kvalitet när man ska välja skor. Detta är inte en lyxvara som du ska unna dig innan du har fått skatt återbäring. Det här är de skorna man ska köpa, punkt. Men att få folk att fatta det är supersvårt. Och det är ju för att de ligger i 5 500 kronor klassen. Ja, det är ju dyrt. Jag tycker inte att det är dyrt, men nu jobbar jag i det. Jag lever i den här världen. För mig är detta normaltillståndet. Allt är relativt. Du ska ju köpa skor, ska inte kosta mindre än, absolut inte mindre än 3 000 liksom. Nej. Och det ska vara toppkvalitet. Mm.
Hur hamnade du i skobranschen? Farsan är skomakarmästare. Ja. Så att jag växte upp på hans skomakeri kan man säga. Jag jobbade där på helger och somrar när jag var... Du vandrade vid lädret och dofterna. Ja, ja, men precis. Men framförallt så när man ändå var där så snappade man ju upp liksom. Han lärde mig. Och sen från när jag var 15 så körde jag hans verkstad på butik på somrarna. Mm. Och sen flyttade jag till Uppsala för att plugga. Och men jag pluggade inte. Så att efter ett år så då var det slut på studierna. Det blev dojer istället helt enkelt. Ja, men då var man tvungen att göra någonting annat. Jag trivdes så jäkla bra i Uppsala och en helt underbar stad. Det var fantastiskt. Så då köpte jag ett litet skomakeri som var till salu. Och det var bara en liten, det var bara en ren skomakeriverksamhet på 42 kvadrat. Mm. Och så 2002 började jag sälja skor. En liten hylla, 25 par eller någonting. Inget lager eller någonting, allting på beställning. En liten IKEA billig hylla som jag vinklar hyllplanen på. Jag har inga pengar till något annat. Ja, och sen sakta men säkert, de har låtit den försäljningen bekosta lageruppbyggnaden. Så tokiga de där, körde. Vad är det som gör en skicklig skomakare? Det är väl ögat. Den här känslan för när en slipning, när allting är perfekt. Mm. Att kunna få till det. Och sen antar jag, måste ha en ganska hög ambitionsnivå för att orka bry sig. För när du har högsäsong och det ligger på, du verkligen får bekänna färg. Då är det svårt att lägga de där sista 5 minuterna på varje jobb för att få det perfekt. Mina finishen? Alltså. Ja, slutfinishen. Ja, men få allting perfekt, att inte slarva, vilket är jävligt lätt hänt när det är mycket att göra. Mm. Men att lämna ut av varje halvsulning som vi gör i tävlingsklass. Mm. Den är svår att motivera sig till ibland när det är riktigt mycket att göra. Alltså. Mm. Men vi försöker så gott vi går. Hur är konkurrensen i stan? Den är obefintlig. Det är ingen skohandlare vill ta i det här med tången en gång. Är det så? Ja. Det, jag menar, skohandlarna vill ju inte... De vill ju att skorna ska gå sönder så du slänger dem. Så de får sälja nya till dig. Mm. Anledningen till att vi står och säljer det är för att vi är skomakare också. Jag tjänar inte de stora pengarna när jag säljer skorna egentligen. Men eftersom vi har en reparationsverksamhet så bygger vi ju genom att sälja sådana här skor ett mycket bättre underlagspark över tid. Så att nu har jag hållit på och sålt de här sedan 2002. Nu är ju hälften av alla skor vi får in på reparation är ju den här typen av skor. Mm. Och där ligger ju mycket, mycket finare pengar. Förädlingsgraden är väldigt hög. Och du tar hand om hela kedjan så att säga. Ja, så jag menar, det är ett extremt långsiktigt affärstänk. Mm. Jag ser ju en sån här försäljning som framgångsrik efter 15-20 år när vi har cashat in fullt från kunden som har lagat, klackat om skorna 3-4 gånger, sulat om dem en gång och bytt bakfoder 3 gånger och köpt skokräm. Men är det kombon skomakeri och faktisk försäljning som är er räddning rent av? Om man plockar bort ett ben, jag säger att jag har 3 ben att stå på, det är egentligen 4. Det är skoförsäljning, skoreparationer, tillbehör, vilket är väldigt stort ben också. Och webbshoppen. Men i webbshoppen säljer vi nästan bara tillbehör. Mm. Och omsättningsmässigt är de snedfördelade, men när det gäller bruttovinsten så är de ungefär lika. Och alla är lika viktiga. Nu ska vi träffa en kille vars väg till framgång har varit allt annat än spikrak. Jan Lundqvist har faktiskt en riktigt bra story att berätta. Okej, Jan, dra nu din story. Hur hamnade vi här? Det började med att jag visste väl inte vad jag skulle göra av livet. Jag var väl en 34 år och hade provat en massa yrken. Jag hade gjort universitetet och provat att jobba som ekonom och vd och allt mellan himmel och jord. Och trivdes aldrig egentligen. Riktigt bra. Jag kände väl hela tiden att jag ville äga min egen tid. Det var väl det som det brast på. Mm. Så det jag gjorde då, det var väl att till slut sa jag upp mig för kanske 3:e eller 4:e gången och utan att ha någonting klart. Tänkte nu får jag bara prova och köra själv. Mm. Och då, just då var pokern rätt het, så då körde jag spela poker online några år och livnävde på det samtidigt som jag reste jorden runt. Mm. Men samtidigt funderade jag hela tiden på vad ska jag bli när jag blir stor. Men jag visste väl att jag ville starta någonting, jag visste bara inte vad. Mm. Så trillade jag in på ett bananskal på det här som vi ser idag kan man säga. Jag hade bott i Guatemala ett år och lärde känna några amerikaner som var där. Och de hade åkt till Kina och startat upp någonting, jag visste inte exakt vad. Så jag åkte och hälsade på dem.
Och ja, jag tittade på den ena, han sa, men du, det här skulle du också kunna. Jag tänkte, ja, varför inte? Så det var nätbusiness du hade i åtanke redan då? Ja, det var nätbusiness de höll på med. Jag hade ingen tanke alls förutom att jag ville starta eget företag. Mm. Det var min tanke. Sen sa han, det här funkar, kom hit. Då tänkte jag, ja, men jag kan åka dit och titta. Så jag åkte dit och tittade några dagar och kände, det här borde jag också kunna prova. Så jag åkte hem till Sverige, hyrde ut lägenhet och skaffade kattvakt. Och åkte över till USA och startade upp företag för jag trodde jag behövde ett sånt. Ja. Åkte tillbaka till Kina och sen körde jag liksom. Kan du inte visa lite vad, absolut, vad är det du har i handen förresten? Det här är ju en överlevnadsspade som går att plocka isär. Här har du en kapsylöppnare. Här kan du slå sönder en ruta med till exempel. Om du hamnar i en situation där du behöver knäcka en ruta. Där har du en eldstartare. Begreppet friendly. Mm. Vad är vitsen med det? När jag startade företaget tänkte jag det måste heta någonting. Och då tänkte jag att jag är vänlig, eller i alla fall att folk ska uppfatta mig själv som vänlig. Då tänkte jag att då ska det vara vänlig. Och sen är jag svensk. Okay. Så då var det liksom den vänliga svensken. I början satt jag med varenda liten pryl själv och testade den. Och jag låg ner vattentäta mobilskal i handfatet för att testa att de funkar. Och... Men var inte det kul då? Jo, det var kul och det funkade faktiskt också en tur. Då. Och fast jag är fortfarande inblandad i produktutvecklingen. Den har jag liksom inte släppt. Du kan inte hålla det där. Nej, alltså varenda ny pryl som vi släpper har jag varit inblandad i på något sätt. Mm. Att jag i alla fall tyckt till om den. Du, det här är en sån här gissningstävling. Vad ska det här vara bra till? Ja, vad tror du? Vad är det där? Det... Så här. Du är ute i skogen. Och så behöver du en liten portabel lampa. Här är gissningslek nummer 2. Vad tror du det här är för något? Ja, du... Så är jag. Där, eldstartare. Ah. Kör Lotte. Du, Lotte, ja. Kolla med dig gällande det här provet. Mm. I den här så tänkte vi att vi skulle försöka lägga lite survival-grejer. Mm-hmm. Ja, du, Lotte, om jag får lägga mig i det här så ni verkar ju ohyggligt inriktade på survival. Är det liksom jordens undergång ni spekulerar ja, i? Eller? Kolla på våra kunder så olika kategorier. Du har liksom en del sådana här preppers sådana som förväntas jordens undergång och bara förbereds för det. Och sen är de som är bara ute i skogen och vill ha liksom en liten emergency kit-grej. Mm. Efter de här åren i Kina, kände du då att ni hade plattformen så att säga nu, från vilken ni kunde gå vidare? Mm. Då hade vi kommit igång, så då var det vi kan man säga, då hade vi anställt lite folk och då fanns det något som var på snurrade. Och själva kontorspacet, det var liksom rummet jag även såg. Var hittar du produkterna? På olika marknader det i Kina. Det är liksom rätt omfattande research. Mm. Du måste åka runt och kolla. Jo, i början så gjorde jag själv. Då fanns det en form av marknadsplats där liksom alla ställde ut. Så kunde man åka runt där och försöka förhandla. Och hade man tur så var det någon som pratade engelska. Då körde man teckenspråk och ofta så failade jag totalt. Mm. Men så insåg jag väl efter snabbt att jag måste ju ha någon kines som hjälper med det här. Så jag hittade lokala liksom, människor som jag betalade som hjälpte mig. Har du egenskaper... Som du har funnit i efterhand som har gjort att du har lyckats? Ja, jag är väldigt riskbenägen. Eller jag var det då i alla fall. Ja, du hade ju poker. Ja. Det är ju rätt riskbetonat. Ja, både jag och nej. Liksom. Det är ju någon form av kalkylerad risk. Ja. Men jag har alltid varit liksom chansar i mitt liv. Alltså jag har provar så ser jag vad som händer. Det har liksom varit min nisch hela tiden. Mm. Och sen när jag bestämmer för att göra något, då kör jag väldigt hårt på det. Alltså det är dag och natt. Liksom. Jag blir obsessed. Det är ju rätt kort tidsrymd, John, mellan du hade ett riktigt skitläge och nu sitter du med 70% i ett företag som omsätter 70 miljoner och gör en vinst på kanske 7-8. Det är kul, man blir mer tacksam. Jag vaknar ofta morgonen och tänker, fy fan, vad skönt. Är det inte så att du känner, vad gör jag nu då? Jo, fast jag har en del... planer på kul grejer. Och jag har ju påbörjat en annan grej. Jag har ju investerat i en massa andra bolag. Mm. Hur stort kan det här bli då, tror du? Hur stort som helst, tror jag. Jag ser det för mig ett miljardbolag. Det siktar du på? Ja, det siktar vi på. Ja, gud. Ja, det är inget snack. Nej, det är inget snack. Sen får vi se hur det blir, men det är planen. Vi har målat upp en vision så att vi ska omsätta 300 år 2020. Nu får vi se om det blir så, men vi har någon form av visionär tänk i styrelsen och bland delägarna. Mm. Så, absolut. Hallå.
Kristoffer, vad är det för ställe vi är på? Jo, men det här är Base 10. Det är ett coworking space för techbolag. Och idag så har vi koreanska handelskammaren här med ett antal bolag som berättar om sina startups. Och de har precis faktiskt varit i London på Disrupt, Tech Start Disrupt och presenterat. Coworking och startup. Och... Ja, precis. Ja, det är många, många buzzwords. Väldigt engelskt. Ja. Men du, vad är vinsten med det så att säga? Att tussa ihop massa små techbolag? Ja, men alltså, när de kan sitta tillsammans, då kommer det en magi liksom. Så vi har 1000 kvadratmeter här centralt i Uppsala, där de här bolagen kan sitta. Så det är liksom verkligen full fart här. Och vi har många event och det flyttar in nya bolag så gott som varje vecka. Och just den här, när nya bolag möter investerare. Det är alltid en intressant match. Liksom. Och där är ni och fingrar och fixar lite. Vi ser till att det finns en arena för det här. Liksom. När vi startade bolag för 10 år sedan fanns det ingenstans att hänga eller sitta i Uppsala. Så att det här initiativet kommer från precis det. Hur många företag är anslutna till det här Base 10 nu? Vi lanserar först i januari. Så att, men vi har ju redan en kö på folk som vill flytta in. Så idag så är det 25 bolag som har liksom uppsignade. Du har mycket jobb framför dig. Låt som ja, absolut. Sätt igång då. Ja, tack så mycket. Ha det gott. Tack. Oskar, du pluggar i Uppsala och nu är du företagare här. Exakt. Vad kan du erbjuda? Mitt företag Softrobot jobbar med artificiell intelligens. Och vi har precis kommit igång med vår första tjänst, AIDA, som är en digital redovisningsassistent. Hur känns det då? Känns jättespännande, verkligen. Ett år gammalt företag, Oskar. När kommer första vinstkronan? Ja, vi hoppas ju att det drar igång nu 2017, så det blir ett spännande år. Och då kommer ni tjäna pengar direkt? Ja. Se där. Nu ska vi se om vi hittar Novus Scientific. Ja, där är det. Uppsala Business Park. Vi är på väg till ett av alla de här företagen kan man väl säga som går i Pharmacias fotspår. Det är ju Life Science som på något sätt är ryggraden i Uppsalas näringsliv. Vi är ett företag som gör en ny typ av implantat som då till exempel ersätter såna här fel det kan bli i kroppen. Ja, vi Macarini ser jag. Ja. Är han med i det här? Ja, vi skulle kunna vara honom med här, men han gjorde någonting som var fel naturligtvis, utan djurförsök. Och dessutom hans implantat, de finns ju kvar resten av livet också. Mm, mm. Vårt implantat är ett nät som då försvinner efter 6 månader. Det är samma material som har funnits i suturer sedan 1970, okay. Försvinner. Och... Så det här kan man använda vid kirurgiska ingrepp? Och... Ja, därför att om man har de permanenta materialen. De kan då ge inflammation. Du kan se hur det blir här. Sån här en främmande reaktion som kniper ihop och du får smärta. Du kan också använda biologiska material som djurvävnad. Men nu när vi har kommit så kan man ha en temporär stabilisering av... Är det här nytt? Ja, 2010. Det är ingen annan som har det här. Jo, nu är det. Men vi var 5 år före. Okej. Okay. Har ni tjänat något på det då? Det kostar att driva en medical device, så det heter. Svaret är nej, inte tillräckligt. Nej, inte tillräckligt, nej. Det här vi ser här, är det så att säga början på de här näten? Ja. Eller del av det åtminstone? Det förbereder sig inför man gör själva stickningen. Då drar man trådarna i en parallell rulle. Mm. Så det kallas varpning. Ser ut som en sån här knypplings. Egentligen är det en standardprocess för vilket tyg man gör. Mm. Så det är inte det nya, utan det nya är själva trådens material som vi har funnit. Det var ju menat att vara brocklagning. Mm. Men plastikkirurgerna fann ganska snart en användning inom bröstrekonstruktion. Mm. Och efter cancer? Efter cancer, va. Och alltid tidigare har man ju då rekonstruerat bröst efter man har tagit bort det. Mm. Men det som har blivit populärt på senare tid är att man gör det i en
i en operation. Tar bort cancervävnaden, sätter in en implantat och det stabiliseras med vårt nät helt enkelt. Mm. Sen växer det fast och sen är det... Och det här är ju oerhört vanligt tyvärr. Betyder det att det här kan bli kanske en av era stora? Ja, det är vår stora. Ja, det är det redan rent av? Vi har, alla kliniker i Sverige som gör såna här konstruktioner har använt vårt nu. Du, ni är ju ett klassiskt exempel på vad som händer när en stor dominant industri försvinner ut i globaliseringens cyberrymd, nämligen Pharmacia som ju dominerade Uppsala. Det finns ju massor med företag som det här, med gamla forskare därifrån. Du har ett förflutet där sedan 84 och så vidare. Berätta om den här processen. Mm. Just det här företaget har en bakgrund från ett familjeföretag som heter Radi Medical, som ursprungligen startades i röntgenavdelningen på Akademiska. Mm. Så familjen Engström då, som drev det här fram till 2008, sålde det till ett amerikanskt företag med St. Jude som gör pacemaker. Sen startade de det här företaget baserat på den här unika teknologin som det har sett. Sen har vi som jobbar på Pharmacia, vi som har erfarenhet från stora företag, kommit till det här företaget. Dels på Radi-tiden och nu också till Novus då. Men teknologin är inte från Pharmacia här. Men ni har ju inte tillräcklig lönsamhet. Nej, jag har lönsamhet. Så här, vi måste ju investera fortfarande. Ja. Så att produktionsmarginalen... Men jag såg att ni omsatte någonstans runt då, 10 miljoner. 10 miljoner just nu, ja. Ja, och det är ju rätt många anställda. Mm. Så ni borde ju tjäna mer pengar. Precis. Hur säker är du på att den här fasen verkligen infinner sig? Då ni kan säga att ni är ett riktigt lönsamt företag. Om 2 år. Försäljningen i Europa har ju fördubblats 3 år i rad. Just på grund av den här bröstrekonstruktionsbiten. Ja, då blir det dags att lämna Uppsala. Jättekul besök och visst är det kul personer vi har träffat. Life science-prägen är ju fortfarande stark, men som ni märker är det jättemycket annat på gång. Och är det någonting som slår en, det är att folk här är verkligen övertygade om att den här stan kommer att frodas länge. Ta planen för 2050 till exempel, 340 000 invånare. Får se om de klarar det. Ja, klockan är 4 och det är kolmörkt. Det var ju mörkt redan för en timme sedan. Tufft land att leva i. Men bra stad att bo i, Uppsala. Kul besök måste jag säga. Sverige på gång fortsätter sin Sverige-turné förstås. Så att vi ses någon annanstans inom kort. Bye bye.